3, 2, 1. Kör! Start 250. Vi höger 4 till vänster 4 plus 30 till höger 4, 60. Höger 4 till vänster 4. Det är höger 4 igen. Höger 4. Så höger 5 om ett trän. I vänster 6, 180. Nu har vi höger 6 över krön till höger 5 plus över krön 40. Så har vi vänster 6, 60. Yep. Till vänster 4 minus halvlång 80. Så har vi höger 4 över krön 60. Höger 4 över krön 60 här, så har vi vänster 6 över krön 80. Så har du höger 5 nyper till 3. Till vänster 2 plus, höger 5 är inte nöjd på till 3, sen är det vänster 2 plus. Sen är det höger 5 minus. Sen har höger 3 plus över krön 50, stort krön till höger 4, 50. Sen har du vänster 4 minus nöjd på till 3, 50, dubbelvarningsbryt till höger 3 minus. Höger 3 och höger 3 överbryt där, ja. Vänster 4 nöjd på till 3 minus 1. Yep. Så har vi höger 4 plus över lyft 30, till höger 3 över krön, till krön 30, sen är det höger 3 igen, till krön 40, vänster 3 plus halvlång 40, höger 3 50, höger 3 50 här, sen är det lyft till vänster 6 över krön 100, sen är det höger 4 plus över krön, sten inom 100. Så har vi vänster 4, 60, till vänster 5 plus över litet krön, till höger 4 plus över krön är 50, sen vänster 4 minus 200 här, sen är det höger 5 minus, här framme, höger 5 minus till vänster 4, 150, ja, vänster 4 här, 150, så har vi litet krön, vänster 6, 150 rakt. Ja, så har du höger 4 minus 120 rakt. Sen har vi då varning höger 2 minus omgående vänster 1 minus i vägskäl. Då har vi höger 3 120. Då har vi vänster 4 plus 250. Vänster 3, 60. Vänster 3, 60 här. Sen är det vänster 6, 400. Vänster 6, 400 rakt. Här! Ja. Sen har du höger 1 minus i vägskäl 40 till vänster 3, lång nyper till minus. Här, ja. Höger 1 minus i vägskäl 40 till vänster 3, lång nyper till minus. Bra. Vänster 3 lång här, nyper till minus 50. Så har vi höger 4 plus över krön sen. 40. Så har vi höger 3 över krön nästa, 50. Sen är det krön i vänster 3. Vänster 3 här, 80. Sen är det höger 6 över krön, 60. Sen är det höger 5 minus långt krön, 50. Det är vänster 4 halv, lång nyper till minus över krön, 80. Sen höger 3 minus över litet krön, 80. Wow, höger 3 minus här, ja. Sen är vänster 6 över krön, nyper något sen, 50. Vänster 6 över krön, nyper något, 50. Sen är vänster 4, 30. Sen är höger 3 plus halv, lång 40 sen. Vänster 6 över krön, 1. Ja. Sen är det vänster 4 minus halvlång 80. Sen är det vänster 4, 80 igen. Vänster 4, 80 här. Sen är höger 5 över litet krön, 40. Sen är vänster 5 plus 30. Höger 5 minus över litet krön, 120. Sen är det höger 4 till vänster 4 plus. Vänster 4 plus 50, sen är vänster 4 plus igen, yeah. Höger 4, sen är det vänster 3 lucka, vänster 3 lucka här, till höger 5 minus, öppna över krön 30, sen är höger 2 plus 30, höger 5 minus 50,
höger 3, till vänster 4 plus, öppna över kran 40. Nu är det höger 4 minus, till vänster 5 plus, över kran 50. Ja. Höger 4 minus, halvlång till varning osynlig, vänster 2 trång sen, 60. Här framme. Kom igen, höger 4 plus 120. Sen är det varning höger 1 plus över krön i vägskäl, hinder inom 40. Sen är det vänster 4 öppnar sen. Vänster 4 öppnar till krön i höger 3, 60. Ja. Sen är det vänster 4 minus hinder inom till höger 2. Höger 2 är 30, sen är det vänster 4 minus lång 40. Vänster 4 till höger 5 plus 30. Sen är det vänster 5 30, krön till höger 4 minus lång över krön, nypa något 30. Vänster 3 minus halvlång. Vänster 3 minus halvlång, ja. Nypa höger 4 plus 40. Ja, men vänster 5 höger 4 alltså, och vänster 5 över litet krön, nypa något 60. Sen är vänster 5 minus ner 40. Höger 2 till vänster 4. Sen är det höger 4 plus igen. Vänster 4, sen är det höger 4. 120. Lite riskigt. Fan, God. Han fick en resa där, du.